Nej, men normala. Zabon și seaftă, scopul ăsta. Ia, de aia cu oameni, iau de mine. Oi, pasan, iau de mine. Kan jag få er uppmärksamhet, tack? Ja. Mm-hmm. Hörni killar, jag tror att vi ska ta och gå till kyrkan idag. Jag tror att det kan vara bra för er integration i svenska samhället. Vad är det där kyrkan ska du gå på? Jag vet inte. Vad var det där kyrkan var det? Vad var det? Vad var det där kyrkan var det? Du tar nya! Kom hit! Vad ska jag göra? Lycka till den killar! Kom! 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 Ni går till Kishvari, men ni bara skjuter demon! Nej! Prata inte! Sitta på knä! Ni måste lyssna på präst! Okej. Präst, chigov? Nya? من موقع چی کنم بعد موقع کنم نه کافیش هست بعد خدا بعد میکتاش به آن هی بودیم چیشو بودیم دیگه چی میگه هی هی سلام بار ویلکومن تاکسی که ساتر دیمه را بودیم